en gång till. Vad gjorde du igår natt mellan 01 och 04? Jag sov väl. Vet du vad det här är? Va? Vet du det? Pumchateau. Jaså, det visste du. För att det passar bra ihop med korv. Nej, det står på paketet. Det är förhör med Sofia. Det här är ju töntigt. Jag måste packa upp veckans kortvare. Vi bestämmer vad som är töntigt här, inte du. Sebastian. Ja. Det är något vi missar. Jag har säkrat ett skoavtryck i storlek 43, men ingen av de misstänkta har den storleken. Låt mig ta hand om det spåret.